Vi byter ämne. Igår kom det slutet på det fria internet. Ja, det menar i alla fall kritikerna till det nya upphovsdirektivet som röstades igenom i EU-parlamentet igår. Mm, jag är med oss journalisten Emanuel Karlsten. Ja du, Emanuel, var detta slutet på det fria internet? Ja, i meningen att det var i alla fall början på ett ganska nytt och annorlunda internet, så var det i alla fall. Det som det har handlat om är ju ett slags internetfilter som då nu ska lagstiftas. Som egentligen är så att staten säger det till plattformar som till exempel Facebook och Instagram och andra så stora sociala medier, att de har ansvar för att se till att inget upphovsrättsbrott någonsin publiceras. Och då måste ju då de här sajterna skapa någon typ av igenkänningsfilter på allt det som vi publicerar och liksom ha en databas och matcha med allting för att se till att ingenting som är ett brott någonsin publiceras. Och det riskerar ju att förändra ganska mycket, och vi tänker egentligen igenom vad vi gör på nätet så är det ganska mycket. Ja, men skärmdumpar som vi gör. Vi kanske skärmdumpar någonting från TV4 till exempel, som därmed är ett upphovsrättsbrott då, och som till exempel Facebook behöver känna igen och stoppa innan det publiceras. Och på så sätt så kommer det faktiskt förändras. Så Emanuel, hur kan det då drabba oss internetanvändare konkret? Ja, det är ju det att om du vill göra det, så om du försöker ladda upp någonting, en skärmdump från Josefin Nilssons dokumentär som vi pratade om här alldeles nyss, så stoppas den, eftersom att det är ett upphovsrättsbrott då, och dokumentären, SVT vill ju att du ska se dokumentären på SVT Play då till exempel. Så det är ett väldigt konkret exempel på hur det kommer påverka oss. Att vi tänker att vi vill bara prata om någonting som alla pratar om, och så skärmdumpar vi och delar upp det. Det kommer bli svårt, kan man nog säga, i framtiden. Mm. Och när kommer det här genomföras då? Ja, det är lagen. Nu är det ju taget då, så att nu har Sverige och alla medlemsländerna i EU 2 år på sig att implementera det här då. Så att inom en 2-årsperiod, så vi kommer nog säkert glömma det här nu. Det kommer pågå internet som vanligt i åtminstone 2 år, och sen så kommer det införas då. Mm. Och då lär vi prata med dig igen, kan man väl kanske gissa. Tack så länge, Emanuel Karlsten, om de här nya direktiven inom EU alltså.